Antingen så vill jag vänta att det blir lite mörkare när vi ska spela skräckspel, eller så är jag sen som vanligt eftersom att det är sensommar. Och det är nog alternativ 2 som stämmer. Men nu är jag här och live och ska spela vidare Vampyr. Och kanske bli klar idag, vi vet inte än. Vi får se hur det går. Det beror på, det är ju en svår boss vi ska börja med. En vampyrjägare som är högre levlad än oss. Men det kommer säkert gå jättebra, eller så går det åt helvete nästa timmen. Livet suger för vampyrer om man säger så. Ja, det var allt jag hade att säga. Nu har han mutat mig, tack. Tryckte han mute, inget hände. Tryckte han mute igen, nu funkar det. Ja, ni vet vad man säger. Fint folk kommer sent och tydligen fult också, för här är jag. Nu ska vi spela vidare Vampyr. Jag har pizza med mig. Jag har lite blandsaft. Gjord på röda bär stod det. Det stod inte exakt vilka de röda bären var, men vi kan gissa på hallon eller jordgubbe eller... Vad finns det mer för röda bär? Det finns röda vinbär, gör det också. Och rönnbär, men jag tror inte man ska äta dem, jag vet inte. Ja, vi sätter på oss hörlurarna och slutar tjafsa runt om det här. Ska bara rikta ner kameran lite, den är lite väl uppriktad efter igår. När vi hade diskotorsdag och blev klara med Just Dance 2022 och började med Just Dance 2020. Och det var inte så att efter streamen då satt jag och har lagt upp nu 4 spellister med de låtarna jag ska köra varje stream nu. Diskotorsdagar. Så då har vi klart till september ungefär. Kolla en sak här lite snabbt. Jag använder andra datorn, för annars kommer den här bli nersegad av det här. Jobbgrej. Vi dricker lite saftspänge. Det ser bra, det ser lite ut som en blodfärgad tillbringare. Har inte jag tänkt på, men det gör det ju. Alltså jag undrar om man skulle klippa ihop. Jag äter ju så ofta på stream. Dels för att det är oftast då jag hinner äta mat. Men också för att jag har liksom så här. Det hjälper mig att koncentrera, tugga på något. Och jag tycker inte om att tugga tuggummi. Så, ja. Då blir det att jag äter annat. Det blir så mycket i slutändan kanske. Så, då var jag klar där. Nu kan jag hoppa tillbaka till den här datorn där ni är. Bra, jag satte mobilen på laddning också. Det kan vara bra eftersom jag bara har 25% ifall. Då så, då klickar vi fram här nu då. Boom. Eller något. Frågan är, för han där uppe, vampyrjägaren är level 33. Jag är level 27. Ska jag... Jävlar vad det hackar nu. Vänta. Kom på varför. Så, nu kanske det går lite bättre för jag tog bort förhandsvisningen.
Alla mår bra i alla fall, det är något. Klar. Just det här är 2 kvar. Jag ska hitta den, ja. Och jag ska hitta stulen notebook. Men gör dem ett tag. För att det här är ändå inte slutet på spelet, så att då kan vi köra lite sidequest sen efter vi har gjort sånt här. Ja. Or pin you down. Nej, fel. Han är för fan människa. Han borde ju ta skada av vapen om någon, tycker jag. Vilken har högst damage? 700. Ja, men den tar vi. Jag vill inte uppgradera, jag vill byta till den. Fuck! Inga skott till. Nej, 2 av 0 står det. Eller är att jag vet inte. Det var inte så bra. Vänta, papper. Ja, just det, nu kom jag på vad jag letar efter. Stamina. Nej. Blod. Nej. Den letar jag efter. Och sen byta ut den mot där. Ah, fuck, den körde 3 skott på en gång. Den missade jag den detaljen du. Come on, Reid. Try something else. Show some style. Fight like a man. Close your eyes. This is gonna hurt.
Your poisonous bite is useless on me. The blood of a true defender of this land will protect me. I'll pin you down. If you're so innocent, why does simple light burn you so much? Jävlar. Show some style. Freewind prevail! Kom igen nu. Helvete! Fan. Vad har hon en fjärrkontroll till den här? Ja, det var inte så starkt. I know. It hurts, doesn't it? Fan. Men fan, hur jävla mycket såna solstrål helvete kan man göra egentligen? Close your eyes. This is gonna... If you're so innocent, why does simple light burn you so much? Nej! No!
Ja! Fy fan vad jobbigt det där var. We are the guardian of justice. Priwen shall prevail. You can't accept the fact we're not enemies, can you? We always have been, and we always will be. Of all the evils that threaten mankind, your kind are the worst. I was only reborn for a few minutes before you and your men hunted me down like a beast. You were only reborn for a few minutes, and you'd already taken the life of an innocent woman. There is no way you'll ever let me be, McCullum. You'll always hunt me down, won't you? There is no escape, Leech. Kill me now, for there is no way you can sway me to your ideals. That's where you're mistaken. What do you mean? Jag tänker ju inte offra mera och göra han till en vampyr. I'll spare you, McCullum. I'll offer you the mercy you never offered me. What is this ruse? This is no ruse, McCullum. This is me letting you go. After all, you and I are both trying to save this poor country in our own way. I'll kill you, Reid. Next time we meet, I'll end you. See? Progress already. You called me by my name. Until the next time. Goodbye, Hunter. Och då... Edgar tillbaka nu? Nej, nej inte. Aha, ja. Var inte att Edgar var tillbaka, det var att... Vad mitt uppdrag nu var att rädda honom. Hejsan hejsan! Välkommen in på kvällskvisten. Då ska vi se. Jag har ett nytt recept alltså, om jag förstod det rätt. Va? Nej. Vart går det vägen då? Det där.
This formula written on a piece of paper seems complex and need to be analyzed. Men jag fick inte analysera den när jag var vid... Den är liksom inte här. Jag får inte analysera den, men jag har den. Jag förstår inte hur det hänger ihop där. Ja. Det blir räddningsuppdrag här. Win! Men titta. Där tar jag. Okej, lite skalls. Fan. Slåss med henne lite stund så healar jag. Ja, jag visste att det där skulle hända, men det visste inte. Så där brukar jag alltid sitta. I can't believe I'm doing this. You Londoners are no match for me. Snälla. Fick jag i alla fall använda de andra råttorna. I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. This is despicable. I have this thirst for blood.
Oj, det är en sån där. Ja. En sån stor jävel. Lika bra börja sån där direkt. Det här verkar som att jag har den här i alla fall. Den under back. Are you deaf? Där. Nej, verkar inte vara någon väska på den där. Det där har en till. Ja. Det är lika bra bara. Jävlar. In i teater. So Prewen never left Doris's theatre after they invaded. They must be holding Edgar here in their new headquarters. Fear no evil. We do the Lord's work. Christ, he's dead. The beast must die. I shall fear no evil. Stay back, beast. Han var det där vigvatten. Roll back to the house. Jävlar, han exploderar. Fan vilken rolig position han dog i. Han ligger liksom med ena benet bara så. Skitkonstigt. Oj. Va?
till och med mulet imorgon. Såg jag här nu när jag såg notiserna på mobilen. Ja men, lite början. McCollums rapport. Orkar inte läsa. Was about to become a disaster. Ja. Ja. Yes. I'm getting close to having all the evidence. Vänta, fick jag en nyckel också? Theater stage key. Och där nere är Swansea. Och det var här som jag... Det var här jag kom in till Doris Fletcher första gången. Då är det spännande då att gå till andra sidan. Okej. Det är dit jag ska. Då väntar vi pyttelite med det då. I Sam. Collectible anda. Jaha, han har ett armborst med eldpilar. Jag bara, vad fan är det där för konstigt vapen? Tänk på att det här är 1918. Så tänkte jag, de har väl inget sånt då så avancerat. Men så var det inte. Man kommer jag till den där då, om det här är en dörr som inte går att använda. Här är det också låst. Det är låst överallt. Om det är hit den dörren leder som jag såg. Over there! There's one of them! Ja. Du hade inget. Filthy piece of shit!
Det hade lite kul att plocka upp i alla fall. Oj, nej. Jag tänkte inte ta fram den där. Be strong, brothers! Ja, nej, verkar inte få några mer här. Då drar vi dit vi ska då. Känner att det börjar bli glassdags. Sam. Oh, it smells like rotten meat. One's near, I know it. Ingen man kan ta här, nej. Den där framme. Och kan titta hit då. Bloody mon! Där. Ett dit inga ska, kanske. Ja, det är nog där jag ska, för där är det låst. Det är inte den jag nyckeln till. It's locked. Nej. Nej! Här var han ju. Blood of a pure heart, garlic, blood of a... I should find the key to that box. It's locked, all right. Det skulle verkligen vara intressant. Okej, vilket rum är jag låst upp nu då? Är det här? Ja. Edgar. Who the hell is Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you? Easy. Easy. Save your strength. I'm getting you out of here. Don't try to spare me.
As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Beat me black and blue. Jeffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skal epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? To prove him wrong, I let him go. Really? Are you sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. I think you're hiding something, Edgar. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. Why would the Guard of Priwen believe you and I created the vampire epidemic? Maybe due to our profession. Because I offered you shelter in my hospital. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend. Why is the Guard of Priwen so obsessed with him? He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Priwen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter, full of hatred and festering anger. Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Do you know where we are? Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London.
I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother. A symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil at work. Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum. How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. Right, I admit it. I boldly ventured into experimental realms, but I've killed no one to appease my thirst for knowledge, Jonathan. I'm no murderer. I never asked to become what I am, Edgar. You chose to conduct your rogue experiments. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul. Just another victim of this tragedy. Nej. Ja. Ja. No, Edgar, you are not going to die. Unless you want to. What do you mean? I can save you, Edgar. I can turn your broken body into one like mine. You truly would? After all I've done, after all that's been said, you would offer me this gift? I have no way of knowing which punishment would be worse, Edgar. But it is not for me to decide. So? Oh, please, Jonathan, please. I beg you. This is what I've always wanted. This is what I've always searched for. Very well, then. Prepare to die and be reborn. To face an eternity of guilt. I'm ready. Oh, indeed, I am ready. Yeah. Enough! Oj, oj, oj. Fan. Fan. Måste detalja failade.
Hoppas inte något kvar här inne. Jaha, men vart är ni då? Nu händer det grejer. I will return later. So Harriet Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. Best turn around if I were you. Watch out, being spotted! Watch out, boys! Watch it! It's a killer! Fan, då har jag alltså gjort vampyrer av 2 av 4 sådana här pelare. Sean Hampton går det ju inte att göra det på, utan Sean Hampton är en skall redan. Så tekniskt sett av alla så här pelarkaraktärer så är det bara kommer inte ihåg vad hon hette. Nurse Dorothy någonting. What good fortune brings you back to me, Jonathan? What is it, my dear? I'm afraid it's bad news, Elizabeth. The worst, actually. Please, speak up. Edgar is no longer in McCullum's grasp. I resolved that matter. Where is our good friend now? Is he well? Of a sort. His injuries were mortal. I had no choice but to make him one of us. To save him. Or to punish him. To punish him? I fail to understand.
And what is the source of this cold tone in your voice? Edgar Swansea was responsible for the skull epidemic, Elizabeth. It was he who unleashed the deadly scourge upon London. What? Are you certain? This is the most terrible accusation of all. He confessed everything to me. He sought to cure the disease, to exploit vampire blood to stop the epidemic. But he unwittingly gave birth to a catastrophe. All those poor victims. How could he do it? What happened? Edgar gave no heed to ethics. His theory could have been proven to be correct, but he abused the confidence of his patients to test it. I must say I'm shocked, Jonathan. Who would have thought it? And the poor patient. Let me guess. It was Harriet Jones, was it not? Yes. That explains how Doris Fletcher was infected, and how she became an Icor. She secretly visited her mother at Pembroke. Then we have no choice. We must act quickly, Jonathan. We must return to the sewers and put an end to the threat poor Harriet embodies. I have one more matter to discuss with you. Harriet Jones was the primary case, but do you know what a healthy carrier is? There is a tone in your voice that frightens me, Jonathan. What are you trying to say? It was your blood Edgar used for his experiment on Harriet Jones. What? No. No. This can't be. Oh. Elizabeth, are you all right? No, I have to go. What do you mean? Leave me alone. Save the city, Jonathan. Save what can be saved. Elizabeth, I need answers. Why did your blood Stay cause away this? from me. Please. I swear I never was your Wait, enemy. no! Elizabeth! Nej. Försvinn inte. Fan. Åh jävlar. Det var en lista som heter duga du. Okej, vi har ingenting i Suffolk i alla fall. Allt verkar vara i alla fall i den här delen av spelet. Jag kan inte gå över bron dit igen. Om jag förstått det rätt nu betyder det här alltså att Now would be a good time to blend the recipe Marshall used when he fought the disaster. I think I know where to find what I need. Detta betyder ju då alltså att Elizabeth kan vara en skall. Egentligen också, om inte en vanlig vampyr så ett om. Det förklarar inte, för att alla andra skalls har ju sett jävliga ut. Best turn around if I were you. Han bara står där borta och puttar skorna eller vad fan han håller på med. Ja, nu.
vart jag på väg nu dit. Ja. Så jag måste till kyrkogården och jag måste tillbaka på sjukhuset. Whose blood could be purer than that of William Marshall? Good evening, old chap. I won't. Se om det var något nytt här. Nej. You need some rest. Allting på skallen. Ändå i närheten. Good evening, Dr. Reid. A great night, what? I may have a look at your goods, Mr. Russell. En hel del guld sådana. Vi ser vad vi har som vi kan sälja lite kanske. Jag behöver ju inte några commodity report. Jag vet. Kommer jag kanske få ångra det där sen. Men någonting mer har jag mycket av. Fan, jag har inte mycket om någonting alltså. Grease hade jag mycket av. Men det får man inte så mycket för heller. Triggerport och handleport, det var mest. Köper en good trigger part. 72, hur mycket är det? Eller inte har jag rummet på sådana, då köper det. Don't let any strangers come into your house. I cannot forgive you, Father. Just det, kanske ska springa dit jag skulle. Okej. Vart är vampyrmänniskan? Ja, sprang helt fel nu. Vad hit jag skulle. Nu är glassen lite smält här alltså. Welcome back, Dr. Reid. Gracias. Jag får fortfarande lite döda kroppar här och var, ser jag. Ja, just nu Aloysius här. Gubbjävel. Welcome back, my mortal peer. Let me look at you with my piercing new eyes. Good evening, Aloysius. How do you feel? Mr. Dawson to you. You may be my maker, and I thank you for that. But we must not forget etiquette. Forgive me, sir. You're forgiven, my dear doctor.
And if you need anything, even the most expensive items to help you in your mission, you just have to ask. I'll be glad to sell you some of the rarest goods I own. Jaha, ja, så han är en sån där jävel. Tell me about it. I beg you. You had What? Orkar inte lyssna på I have gubben, men jag vill When we should are you alla, of course. att alla delar ska vara. How do you I think What is it's supposed what that Orkar inte lyssna på gubben, men jag ska bara how people till att what Lord the vampire is yeah. bara så att alla såna pratade. I may need equipment and some rare items to protect the city, sir. Då ska vi se. Ja, och han tar ju såklart höga priser för dem. Högre än vad det var hos, vad heter han? Kalun. Okej, men vart är Lord Redgrave då? Där nere, okej. The great Doris Fletcher led some sort of skull nest in her theatre. It's just disgusting. Good evening, Lord Redgrave. Welcome, Lancebearer. So what do we owe this pleasure? I've located the true origin of the epidemic, and I'm about to end it. Good. We've held out thus far, but the time has come to put an end to this crisis. Tell me, what do you need? The blood of William Marshall. The blood of William Marshall? Of my maker? Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. This is more important than the club, you or me. This is London's last hope. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. Now go, Lancebearer. Craft a legend to be sung to Ascalon recruits for the ages to come. Vad är det här för någon? Ja, just det, var deras källare igen. Okej. Då vi först till sjukhuset och sen då till McCallum. Hoppas på det bästa. Forgive you, Father. Women die too in this war. Easy, boys. Jävlar vad inzoomat det är. Det är svårt att se vad jag håller på med.
tänka oss snabbaste vägen dit jag ska. Okej, ja, men då springer vi igenom där och sen så tar vi den vägen bort. Sjukhuset. Det är typ lika om till båda, då tar vi sjukhuset sist. Så tar vi sjukvården. The Swanborough cordial can be the answer to all your problems. Just det, här var... Nej! Fan, det var den jobbiga hideouten. Hatar när det blir de här laddningarna bara för att de tar så jävla lång tid. Från gick lite snabbare. Lite pengar, jag tackar inte det. Ja, men då sen ändå är här. Vad är det där för något? Ah, the antidote. Ja. En trigger part och en spring. Så jag har maxat alla dem. Fyra trigger part. Nej, inte fyra. Inte trigger part. Good. Tiny hand. Det är någon av de här då. Fan, saknar en aluminiumplatta. Så 4 good handle parts. Vänta, det är 6 på alla. 6, 1, 2, 3, 4, 5. 30 good handle parts behöver jag och jag har 2. 28 till. För med tiny handle parts var det 4 kvar. Och trigger parts 1 kvar, men jag måste hitta en spring också. Då satt vi definitivt på i första hand trigger parts, andra hand tiny good, tredje hand vanlig good. Men det inte var handtag, famtag, klapp eller kyss, jag på säga, men det var ju fan inte det jag skulle göra. Ja, ni var inte så värst starka ni inför det. Men man tackar inte nej till lite loot. Oavsett vem man snor det från. Så, går ut ifrån. Tiny good handle part och triggers, och så har vi good handle part som sista prio. Trigger part det var en ifrån plus en spring. Så. Men då tror jag i alla fall att vi kan känna att vi säljer alla good handle parts. Jag behöver inte ha dem. Inte good nej.
de som är okej och inte good handleports. Common handleporter, de heter jag. Och det ska ladda. Hur många dromedar ska det här hålla på? Det var den här dörren. Den var ju låst förut för mig. Jag har låst upp en dörr alltså. Tänker då vilket de här. Gränden där ska satsa. Hur? Ja. Vilken rökare. Någon av er kan väl ha något användbart, tänkte jag, men just nu ser det inte ut. En mynt i och för sig, det är alltid något. Over there! There's one of them vermin! Nej! This is despair.
Ja, ett järnrör, man vet ju aldrig vad man kan göra med ett schysst järnrör. Det när man kan behöva det, men man kan göra vet man vet aldrig när man behöver det. Babbel. Really drank the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe. Good evening, vampire hunter. Are you here to end me, Leech? You'll find I will not be killed easily. Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. Speak up, then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred and precious relic. Why would you... You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book. I need the antidote to save this city, McCullum. It is within me to take your words as truth. I want to, but I must know more. Okay. What precisely are your plans? A creature called a disaster is about to be unleashed. It falls upon me, as once it did Marshall, to stop it before the whole country is ravaged. I should have destroyed that book. And yet, I wish I could join this battle alongside you. But this crusade is not mine to fight. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire epidemic. Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. If this is some trick, you will be damned, Dr. Reid. Thank you. Indeed. What will the guard of Prewin do now? Yes. We shall... How long have you known We saw you meeting... Like me? I am indebted. Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. Were both your parents killed by vampires? Yes. And yet worse. My father returned to Dublin a vampire and tore out my mother's throat. And who was this man? Carl Eldritch. One-time leader of Prewin. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how to kill leeches. Adieu, vampire hunter. Until we meet again, blood drinker. Vad tas till hospitalet då? Jag är fortfarande väldigt intresserad av just den här delen här. För den är markerad på något sätt. Men varför? Ja.
2. Kommer förbi den värsta. I have this thirst for blood. This is despicable. To the hospital. Ja, det var ju ändå lätt dödad. Det var ett slag. Ja, det har en massa opium på det, tack. Jävlar du. Jag får hellre ta den här. Vad fan är de sorterade efter? Om vart är den jag plockade upp nyss? Jag är inte säker på vilken det var liksom. Okej, jag har 2 kopior av exakt samma dagbok. Intressant. Nej. Fan. Jag var på väg att fly för att jag trodde jag skulle dö och det gjorde jag. Han inte fly. Ja, nej men då går vi upp. Hoppar i det popcorn. Jag har knappt rört sig någonting på hela tiden jag var borta. Nu.
Oj. Det gick lite bättre den här gången. Leva popcornen klara. Common trigger part. Good handle part. Okej, men lite användbart i alla fall. Alltså det är tråkigt att de måste spela upp replikerna varje gång. För det är typ 3 repliker han har om att dricka blodet. Det bara, det här är äckligt, det här är äckligt, det här är äckligt. Bara, ja, jo. Jag har förstått det. Garlic, but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drug storage. Jag hoppas det är på väg efter. Lite av substitut. Popcorn! Mikropopcorn, eller som jag och en kompis brukade skämta för några år sedan. Mikropopcorn. Här kom den. Oj, okej, det är Priven Guard här alltså.
mig igenom allt här. Som tydligen har fyllts på lite. Nej, den går ut. Den ska jag absolut inte använda den här. Det är ju källan vi ska till snart. Men om tittar inne först ändå. Det bekollas ju inte är någonting här. Bland allt brötet. Ja, den hade lite Freon Guard. Det ser ut på fjärde våningen. Inga dörrar jag kunde använda där. There it is. Insulin. Much more efficient than garlic against poisoning and sepsis. Much less dangerous for me. Jävlar vilka sköra bokhyllor. Ja, vi springer ner och dödar dem på bottenplan också. Även om vi inte behöver. Du kan göra trick, jag kan också göra trick.
Jag snackar mer sen. Då står det bara här kvar nu då. Bra. Jag behöver ha en. Time to go and find Harriet in the sewers.
Vi gör lite sidequest när vi når ner där. Vi hade väl några kvar. Det gör vi kvar. Okej, där. Laddskärm. Ain't safe here for a gentleman. Ingen av er väskor. Tänkte väl någon jävla loot jag var på i alla fall. Ja, och det är dit också. Vi börjar med det. Har de inte 3? Ja, där var 3. Verkligen vakter hela vägen dit det ska se ut. Är du ensam eller är det fler? Såklart det är fler.
thirst for blood. Not a safe place right now, sir. Jag vet det. Det är därför jag får döda er så att det blir... Nej! Fan. Jaha. Kom igen, för fan. Va? Hur länge ska han kolla error statusen? Försöker den ens? Nu. Vampyr. Så jag vill hamna nu då. Då ska vi se här. Fan.
Det där blir bort från vikaskan, så det är ju dumt. Där. Ja, på de här två det klaffade. Nej, det var inte på de här. Nej, nu är jag på väg bort från vikaskan. Jaha. Okej, då är jag med. Och vad den här sidequesten handlar om. Tydligen gällde det kassaskåpet jag hade hittat förut. Om nu är frågan om nyckeln är här inne någonstans eller inte. Jag googlar lite snabbt på questen. Okej. Folk skriver do not open Pandoras box. Vad blir mer för sidequest då? Den ja. Ska vi göra så här? Jag fuskar istället. Ta reda på vart den är någonstans. Jaha. Vad fan.
Okej, jag måste tydligen döda en karaktär för att göra det där. Och så ska vi ta reda mer om Pandoras box då. Okej, men då går vi in ändå faktiskt och försöker låsa upp den där. Alltså fan, jag läste just att en av grejerna jag måste göra i den där questen för att hitta det där fjärde dokumentet är att döda en karaktär. Det ska jag inte göra. Smells like rotten meat. One's near. I know it. See how he's dressed? Looks like an... Lord, give us strength! I can now open the box. Good hand. Nice. Just jag kan inte ta mig över där. Inte bara där är perfekt. Men det är ju inte. Vart fan var? Just det. Nu minns jag vad det var. Det var ett rum här också. I really don't know if I should read this.
at a more convenient time. Där är questen jag ska till. Där är sidequesten. Om vi börjar på den. Blir det hit? Shit, that leech is fast! Fan. Ladda mitt i. Vad fan? Vad händer nu? Den reagerar inte när jag tryckte på startknappen. Nu ska vi tänka här. Vi ska smaka. Inte. Han där är en sån där jobbig spythamn. Där. Antar att det är någon annat än den här. Ja, där har vi dem. Nej! Jävla svin.
Det var jobbigt. Good evening, Jonathan Reid. Can I help you in any way? I found your notebook. The one the guard of Från stole from you. And you brought it back to me. That's excellent news, Jonathan. Were you able to keep yourself from reading it? Yes. I give it back to you untouched. Then, my friend, you deserve a little something to reward your fortitude. Please, have this with my gratitude. What's in the notebook? I can't answer you, Jonathan, since you chose not to open it. Goodbye, sir. Until we meet again. I rarely wander, yet it amuses me to converse with your kind. Perhaps London will survive the epidemic, but I see terrible trials awaiting in the future. De där plattorna hade säkert med anteckningsboken att göra. Dr. Reid, I am. Good evening, Miss Price. You know you can call me Carolyn, my dear doctor. May I look at your goods, Miss Price? It's always a pleasure to have you here, Dr. Reid. Take all the time you need. Ja, just det. Jag har inte haft någon I hope you nattpass. can stay a little longer this time. Jag ska bara fixa lite mer saft, för den var slut tydligen. Hallonsaft, bättersaft. Ja. Jag tänker på att det är hallon i den här docken. Saft är det. Ja, just. Det är mer popcorn i påsen. Vad trevligt för mig. Så.
Men just det. Och det där är Marys rum. Eller var Marys rum då. Pam. Ja, den i alla fall då. Nej. Här är allting på i alla fall. Den är ju längre bort än vad jag var förut. Måste vi över bron där borta sen, ja. Du hade ingen väska, okej. Det är nog kul där. De hade inte behövt göra de där tågen för vi interagerar aldrig med dem. Vi ser dem bara på håll, men de tog sig tiden att göra. Jaha, det.
var inte mycket mer än det. Men fan. Det laddar nu. I have this thirst for blood. This is despicable. Va? Eller? Här är det. Eller? Varför har vi kommer ner i kloakerna? Jo, men det är väl... Det är väl här, eller? Inom källaren här. Jag minns jag helt totalt fel. Jo, men vi kan komma in i källaren här. This place has been ransacked. I know. They've all been slaughtered. Pre-one? No, not their style. Jävlar. Where has Harriet gone? She must have left a trail I could follow. Jag gissar på att det är det här jättestora blodspåret här. Men vänta. Spåren tog slut här. Where is old Bridget? Damn. If I'd come earlier, they would still be alive. Jävlar, vad händer nu? Ja, just nu sån här. Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss.
Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right. But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. Why did you choose me? Only you could provide a modern, scientific answer to this ancient, mystical threat. What kind of modern answer? Disease, contagion, and contamination. How they course through veins is your dominion, my child. Your choices have made you. Only you can save this land. Speak to me of this ancient threat. The blood of hate. Vessel of the wrath of the goddess. When she awakens, a disaster will be born into this world, for she is hunger and anger. What is your true appearance? I do not understand. This is who I am. Blood? You are made of blood? Surely you are joking. Why would I? And no, I'm not made of blood. I am blood. Blood is what I am since my birth and for eternity. But who are you really? Tell me your name. I am your maker. I am the servant of the Red Goddess and protector of this land. I have many names. Just give me one, then. There are those who call me Merdin Wild, the Wild Horned Man. But I never was a man. I was born out of blood. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original carrier. The well from which this corruption flows. I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse. Born from, drenched in, and driven by the blood of hate. Tell me about this disaster, creature. I know London fell victim to such a thing in 1666. A disaster is pure anger born through blood. Its name means bad star, for they only appear when our queen unleashes her unquenchable wrath upon the world. Oh my god. Vänta. Kan det vara Lady Ashbury som är den där drottningen? So the disaster is some sort of accident. A disease vampires carry dormant in their blood, waiting to emerge. That's your modern answer. But a disaster is at the same time both less and more. Tell me what it is then, in your own words. A disaster is the pure will of our queen. Whenever she dreams of walking this earth, she awakes in this putrid vessel. Okej, kanske inte. And who is this queen? She is the Red Goddess, the queen of blood. In my youth, 100 lifetimes ago, she was worshipped as the Morrigan. She is my mother. She is yours, too. The Morrigan? The Celtic goddess of war? Is this a ruse of some kind? She has been worshipped in many forms throughout the ages. The true nature of the Red Queen is beyond your comprehension, eluding even mine. But know this, she is a vengeful mother.
Okej, så det är nog inte Lady Ashbury. What is the blood of hate? It is the curse of the goddess. It is the hunger in you, the need for blood, the will to strike and to punish, to spit in the eye of God. I only wish to know how to put an end to this epidemic. To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know. McCullum used such a serum when trying to kill me. However, I have produced a more efficacious version of the antidote. Your final task awaits you at the end of these tunnels. I've known for ages you were worthy of this challenge, my champion, Bittersweet. What will happen thereafter? What future awaits me beyond these dark tunnels? Your fate, my child, and the fate of this land. A disaster is about to enter this world to smite us all and teach us humility. You are our final hope. Will it be over then? Once I've defeated this creature? Yes. The threat will dissipate like so much smoke, for you will have purified its source. And then what? What will become of me? How would I know? I am no god, and your fate is in your own hands. For you are our champion. You tricked me. My sister died for your schemes. I have brought suffering and tragedy into this world. I am not, nor will I ever be your champion. Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary. I understand the grudge a child bears towards his father and mother. Be brave, my child. Ja. Okej. Bara se. Resten på olika håll. Okej, det är nog hitåt hon har stuckit den så med tanken på att det är massor med blod här. These poor skulls didn't stand a chance. Okej, vart är det här då? Det är jobbigt att man inte har en karta när man är här nere. Då man bara, du är här någonstans. Där är hon. Oh, I'm sick. So sick. Doctor, help me, please. I'm in such pain. I'll be glad to be of assistance. Ah, like your help, Doris. Liars, all of you. My poor baby. I've been such a bad mother. But the Queen herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature? Nobody ever helped me. I've been alone all my life.
Alltså fan. Hur i helvete ska man klara det här? Hon är ju full med sådana där jävla rökmoln. En jävla röksvamp. Hela hon. Hur fan ska man ta hand om det här? Jag blir förgiftad varenda jävla sekund. Ja men härligt, så börjar ju såklart så. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. Poor baby! Where is she? I will. I was a good mother. Fan. Alltså vad i helvete? Hur? Hur fan ska jag lösa det där? Hela mätaren förvandlas till ett iPhone-batteri. I can't believe I'm doing this. This is despicable. Jag kan ju leta faktiskt. I can't believe I'm doing this. Jag kan faktiskt leta upp någonstans. Jag kan levla. I närheten. Om jag får det. Det är knappt att skjutvapen hjälper mot henne liksom. Jag bara frågar hur jag kommer ut härifrån. Thirst for blood. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. Jag har fått en popcornflaga som fastnat i halsen och det den liksom är lite ont just nu.
Så. Äntligen. Det är nog inte mycket jag kan levla tror jag. Bara 2000 XP. Jag ska försöka bara få bort den här jävla popcorn. Ja. Alltså innan 19 gissar jag på, inte innan 19. Innan 19 är lite sent, som var klockan nu är... Oj, 23. Då ska vi se vart närmsta. Där har vi ett hideout. Jag minns inte hur jag kommer dit. Det känns som att ljudet kom lite i efterhand där. Ja. Någon som slåss där nere. Nej! Fan! Kraschar spelet igen, bra. Helvete.
se vart vi hamnar nu då. Jag fastnade i det här med att det buggade. Men jag har 19 då är det i alla fall. Det är i alla fall möjligt. Har du 10 dagar på dig? Varför måste du göra det förresten? Av ren nyfikenhet. Okej. Där sätter vi hideouten för jag vet fortfarande inte helt vad den är. Ja, där. Just det, kunde jag tillverka någon medicin av de här då? Ja, tack för inte. Ja. Det var allt. Då ska vi se här. Blir det en sån här emellan. Increase your stamina. Det kan vara.
Eller något. Ja, det här är det enda som det räcker till. Sån här. Som jag inte ens har någon användning av egentligen. Ja. Ja. Confirm. Det är så många som blir sjuka nu då. Oj. Okej, alla distrikten fortsätter vara på samma nivå. Intressant. Okej, vi levlar upp en nivå i alla fall. Det är ju mer än inget. Men ja. Vi får försöka med det vi har. För enda andra sättet... Åh jävlar! Vad du här. Enda andra snabba sättet att hila är ju liksom att... Eller att levla är att döda NPC. Och då är ju exakt det jag inte ska göra liksom. Jag vill inte gå runt och grinda som ett as för att komma framåt. Oj nej, nu sprang jag spelhåll här. Det där är inte det där. Inte hans rum här någonstans. Jo, där. Det var tidigare än jag trodde. Yes. Vi får helt enkelt lära oss hur vi tar hand om det, som att vi inte kommer kunna få mycket högre nivå. Det är som en dotter. Se till att inte få den här jävla röken. Okej, där är Bridget. Eller inte Bridget. Harriet. Och Bridget är ju de andra som har hand om det här. Eller hon som har hand om det och inte här. Fan, skojar du? Oj. Men alltså, hur ska jag att man inte gör sånt där jävla rökmoln?
Nej. Nej. Där på dig. Blodserum. Stamina serum. Stamina. En regeneration på level 2. Yes. Den kan vi skicka så länge då. Och så gör vi en sån där. Så. Och sen byter vi ut den där. Mot den. Vad fan, hon har en massa minihänder med. Vad är det? Nej! Fuck. Aj, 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 aj. Just det. Nu är den slut. Vad har vi mer då? Stamina serum, det kan vi lägga in.
Okej, så jag kan dricka dem där alltså. Aj, aj, aj. Inte vad det här kommer göra. Nej. Inte de kvar alltså. Ja! No one could ever defeat you, mother of us all, for you are our every root and leaf. You've always been my most amusing son. Then go back to sleep, my queen, and smile at us from your dreams. Did they feel my wrath? Have they suffered enough? More than ever, mother of us all. Until the next time. Until the next time. Oj. Jaha. Och där papper. So it's over then, young Ekon. You have put an end to this terrible menace. Old Bridget, what are you doing here? This is my realm, Ekon. This is Suascal territory. But they were all massacred by the monstrosity that Harriet became. Others will come, engendered by deceitful vampires. I don't mean you, of course. I thought you'd been slaughtered, with all the other Suascals. I was up above, in search of help when Harriet suddenly turned into that thing. I have no idea what it was. It's over now. London is no longer shrouded in the disaster's shadow. We're all safe. Yes, you prevailed in the end. I hope you'll forgive me for the way I treated you when first you presented yourself at our gate. No need to apologize, really. Perhaps there will be no stories told or songs sung of what happened here today. But I'll know the truth. Jonathan Reid, newborn vampire, stepped forward and saved us all. I'm honored to be part of this city's legend. Thank you, old Bridget. May I ask you just one question? How could I refuse you anything now? I'll answer just as I answered Lady Ashbury when we met a few nights ago. Who are you, really? I was born with the name Bridget Eleanor Wellington. In 1738, my beloved and immortal husband decided to preserve my beauty and youth forever by making me drink his blood. You were Lord Redgrave's wife. Then the pompous fool rejected you, did he not? It was about 200 years ago. Peace found me in time.
And I sincerely hope it will find you too, now that all is over. No, it's not over. I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman I love. I feared you would say that. Go then, young Ekon, and face your fate. Just remember that I'll always be here for you. London has been cleansed. This catastrophe came about when an ancient malignant will crossed paths with mortal imprudence. For now, we are safe. For now. My craving for blood remains. Red like hate, red like hunger, red as life and death, passing from one immortal to another, from predator to victim, patiently biding its time to rise again. London has been cleansed for now, but there's a simmering hatred, fear, and old grudges. When will we succumb, mortals and immortals alike? The next disaster is only a matter of time. My only hope now is to catch the woman I love, to understand why she fled, and unmask the secret that has been lurking in her blood for so long. Well, this is it. Lady Ashbury's domain. Why am I not surprised it's not on any maps? I'd better hurry. Vad vill du nu då? Beautiful morn, my child. It looks like dawn is here at long last. Can't you just leave me alone? Your precious queen has been sent back to the bottomless pit from whence she came. The nightmare is almost over. I am here to say goodbye. The sun's warmth exhausts me. Soon I will rejoin my queen in her endless sleep. It is over. You did well. Why did Harriet Jones become a disaster? You are the doctor. You hold the knowledge needed to answer such a question. Have you the answer? I noticed that all the Icors were female, as if a male couldn't endure the metamorphosis. Harriet was also a bitter and resentful woman, as was her daughter. If the Morrigan prefers despoiled women to become the vessels of her wrath, we should be thankful that but one disaster hath been cast upon this wobbling world. Icors seem to carry various diseases. They did not merely turn people into skulls. Their presence alone spreads death. Who knows whether the Red Queen awakens when cursed mortals endure such epidemics, or if the contagions emerge like a curse as she awakes. So our beloved mother will just go back to sleep, now that enough people have suffered. Is that it? No, Jonathan. The Morrigan has been appeased because you dared confront her. You have prevailed, my bittersweet champion.
And what are you to her? Her counterpart? Her opponent in some timeless game? She is my mother, my dreadful and sour-tempered mother. She is yours too, in a way, but you are not born from her terrible womb like me. You are but a distant child. What does she seek? Revenge? Retribution? She seeks nothing, since she only dreams of it. In the ancient tongue, when I was young, her name meant ghostly queen. Pray she never fully awakens, for her wrath knows no bounds. This is not over. I am here to find the true origin of the blood of hate. 'Tis unwise to interfere with a tale rooted so deeply in the suffering of others. What will happen to Ascalon? Will you let them run the country from the shadows? With your progeny at its head, it would not be long before this Econ assembly catches a second wind. To discreetly control its plans is your decision to make. What will become of the vampire hunters? They will never stop searching for William Marshall, for he escaped their two great hunts. Remember that you too are now on their dark list. What will become of the Brotherhood? I foresee trouble for them now that your progeny considers becoming the new primate. But I'm certain the current primate has no wish to resign. Exactly. And I am not fully convinced your progeny truly understands what dreadful power he is about to defy. No. I must know why Elizabeth fled here when I discovered she was the original healthy carrier. No, she is not what you say she is. That is a secret you will discover soon enough. And you? Why are you here? Which new thread of which old twisted plan are you seeking to pull now? Tell me the truth. I am just here to salute my sons and to bid them fare thee well. Your sons? Plural? My God, will you ever stop speaking in riddles? Perhaps I am too old for your spoken language. Perhaps you now have so many subtle words you no longer hear the simplest ones. Tell me about William Marshall. Why is his blood so strong? He is not stronger than you, only older. You are strong, Jonathan Reid. A champion of your time, chosen to defeat a threat spawn of this generation. Is he here? Is William Marshall here? Is that why you're here now, too? Have I not already answered that question? His blood was not tainted. The blood Lord Redgrave possessed. That which I used in the serum. But what if it had been? Then you would have failed, I suppose. For the blood of hate would have corrupted you too. When he fought me, Geoffrey McCullum used a serum made of King Arthur's blood. Since then, I have discovered that it was vampire blood. Whose blood was it? You just said it. It was the blood of a king. The blood of the champion I chose to save this land in its time of greatest peril. King Arthur.
was also your progeny. Why am I not surprised? Yes, he was. But he failed in the end. And for centuries the Lamb suffered his defeat. Who are your sons? Why do you bid them farewell now? You are my son, as is William Marshall. This is madness. How many have you created? Who else? Shakespeare? Isaac Newton? Alfred the Great? Francis Drake? Thomas More? Guy Fawkes? My progeny is scarce, for I rarely feel the urge to protect this land anymore. But yes, one of those you named is your immortal brother. Maybe you should meet one night. So that is all we are to you? Puppets you create to defeat some threat born from a dreaming devil? No. You are my sons. I am proud of you. I mourn when you fail. Speak clearly then, and answer my last question. What is it? Did I defeat the epidemic? Now you've found the castle, Jonathan Reid. Only you can answer that. Farewell, my child. I shall dream about you soon. It's locked. The castle walls look decrepit. Maybe I can find a way to sneak in. Här har jag perfekt. Det var hål i väggen. Ja, det står. Jag gissar på att det dit kommer in på något sätt. Ja, här hade jag velat gå in. Det får man ju fan inte. Unknown area. Just för att om man kollar här nu så är det här ju liksom då en... Jag tror det istället var slutet på det hela. Jag måste bara lyckas komma in. Okej, men här kommer jag i alla fall upp hit. Men vad fan, jag har bara sprungit i en cirkel. Spelet verkar inte vilja att jag ska springa vidare ditåt, så att blir det upp för den här trappen istället.
Maybe it's just my imagination, but I think I smell Elizabeth's perfume. She must be here. Somewhere. Ja. Oj. Åh jävlar. Like most castles, this one has a crypt, and it holds something special inside. Elizabeth, my love, you allow my portrait to watch over you while you sleep. This castle is falling apart. Åh, det fick jag ett så här minne från när jag var liten. Där var en engelska lektion. Och vi skulle skriva, jag kommer inte ihåg vad det var, men då var det någon som skulle liksom berätta bara huset föll isär. Och istället för då the house fell apart som det heter, så sa personen i fråga the house fell isär. Och lär bara, va? Liksom, what? Va? Det heter apart. That sweet fragrance, Elizabeth's perfume. She was here, and recently. Aha, oj, kul. Van Gogh ritat på det. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Okej. Måste jag hitta den korrekta ordningen helt. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Jag måste på något sätt klura ut vad koden är. Ja. Vad är det där? Vad jag tror det är? Ja, det var det. Jag tänkte så bara, är det något på sköldarna jag ska utgå ifrån? Men så märkte jag att alla sköldar hade ju samma motiv. Det hjälper inte. This painting looks suspicious. This painting looks suspicious. Jag kan inte se något tecken på den och sånt. I can't believe I'm doing this. Jag måste äta lite råttor sista gången på chansen. I have this thirst for blood.
I can't believe I'm doing this. This is despicable. I have this. A sword and a moon are the symbols I should look for. Jävlar vad snabbt vi kommer för trappan. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. One last switch, and... voila. Ja, dit vi ska, så därför går vi inte dit riktigt än. Okej. Här vi började. Visar upp att den här dörren också leder till en plats jag redan har på precis. Orkar inte läsa allt det här. Men okej, så 1578. Så tror jag att om jag fattar rätt så heter hon ju Elisabeth i förnamn. Så 1500-talet blev hon en vampyr alltså. Åh jävlar, nu är det en plague igen, nu är det en plague igen.
Jävlar. Där är alltså den som transformerade Elisabeth till en vampyr som skrev just den här boken. Spännande att se som är bakom det här kriget nu. Drop your sword, father. You have nothing to be afraid of. Shall we abandon this then? Shall we lower our heads? No. Never. You told me that. Oj, vänta. Blood is approaching. Old but young. How strange. Shall I drink it? Smite it? No, father. He is a friend. Please, rest. I'll take care of it. Caution, Elizabeth. Deceit runs through these veins. I know, father. What took you so long, Jonathan? Is this really him? Yes. This is William Marshall, 1st Earl of Pembroke, servant of 5 mortal kings, former regent and saviour of England. The greatest knight who ever lived, according to some. And you called him father? For he gave me eternal life, and much more. Precis i slutet nu. Här är epilogen. Men jag spelade ju bara varje fredag så det tar ju lite tid. Och jag gjorde ju alla sidequests och grejer. Det är inte omöjligt för det här är till PS4. Hej förresten. What is this place? This is the Ashbury estate. I inherited the title when I purchased the castle. Is this your retreat? Something of a secret place? It's more of a sanctuary, really. This is where I take care of my father. Ever since he became unwell. Are you not afraid someone might discover you here? It's not that hard to find. Do not assume that I would hesitate to silence anyone who tried to reveal my secret. Fortunately, it has rarely come to that. Why did you flee here? When you told me I was the healthy carrier, I had nowhere else to go. You mean you had to return to the real source of this scourge? Yes, to end it once and for all. Will you go back to London? No, Jonathan. I do not intend to. And what of your daughter? Charlotte is a strong, independent woman who's about to come into money. I took care of everything. Now it's time for her to shape her future. I have destroyed the disaster, this creature that Harriet Jones had become. The epidemic is no more, and London will recover. In time. Yes. You did well, Jonathan. You truly saved the city. Yes, we did. Despite all obstacles. I'm truly convinced we did it together, Elizabeth. I cannot bear knowing I was the cause of all this. Through the use of my own blood. No. This catastrophe was the result of unethical experimentation. And the will of a creature so inexplicably evil. She exceeds all the terrible wonders I have seen since my death. But it was my blood all along.
My corrupted blood of hate. The poisoned blood of my father. A healthy carrier. That's all I am. Why are you hiding William Marshall here? How could I not take care of him? He sacrificed himself by giving me the only dose of antidote he had. He gave you the antidote? Yes. And in doing so, he knew he'd have to be confined here. And yet he volunteered. That's how great a man William Marshall was. And still is. What do you do for him? I visit him as often as possible. I paint the landscapes he will never see again. I feed him with my blood. You feed him? You barely sustain yourself on the weak blood of the dying, yet you give him your blood? After he saved me from the blood rage, I swore I would never kill to feed. He said the same. We could cure him. It's too late. The blood of hate has run for too long. The antidote would not work on him. I tried. Believe me, I tried. Is he dangerous? What do you think? He is a thirsty Ekon who has not fed in centuries. An elder vampire driven by an urge to kill and spread the blood of hate. No redemption, then. And yet he thinks he has been offered immortality by the angels to protect the feeble and to smite the unholy. Can he communicate? Yes. Sometimes he even seems like the noble knight who saved and raised me. But you know, the malice never fully leaves his eyes. William Marshall infected you. He is the true original carrier. Yes. But he saved me by sacrificing himself. Saved you? How? The tears of angels. The cleansing of impure blood by an older, more powerful blood. It worked on me, did it not? Yes. Blood is the definitive key to our species. Scowls, cleansing, lineage. Do you really think it worked? It has, Jonathan. I was nothing but a beast who took pleasure in slaughter. I roamed across Europe, reaping my bloody crop. It was the blood of hate. But my father's antidote cured me. Who are you, really? How could I answer that? I went through many lives and identities to reach this day. To you, I am Elizabeth Ashbury, and that's all I wish to be. I understand. And I respect your desire for privacy. Thank you, Jonathan. How did you meet William Marshall? He was an Ekon for centuries when he found me. He saved me from certain death by making me his progeny. Did you ever blame him? Not even when he was infected and bit me. He is my father. Hallå, jag är lite trött, men på epilogen på det här spelet så jag vill bara låta det gå klart. Jag ber det så himla många dialoger, jag vill inte liksom missa riktigt det. What about us? What do you mean? You know my feelings towards you, Elizabeth. But you left without a word. So I'm worried about your feelings towards me. I love you, Jonathan. I've loved you since the moment I saw you rescue poor Mr. Hampton in that filthy slaughterhouse. Forgetting the danger as you turned your back, like the newborn fool you were. You should have told me. No, Jonathan. The William Marshall myth lies at the heart of so many hostile plans.
I could not risk jeopardizing his safety. So why did you come here? You knew I would follow you. I can't let you go. Because I know now the blood of hate is still in Tills my spelet är veins. slut. Och det här är liksom epilogen, de sista scenerna. Så det är inte många minuter till. You can trust me, Elizabeth. No, I cannot. Egentligen skulle jag bara varit live till midnatt, men då fick jag veta att bara var epilogen kvar som inte är så lång. Så då kände jag att då kör jag klart det också, så jag inte behöver bara starta epilogen nästa fredag när jag ska spela skräckprogram. I have so many questions for him. Go on, Jonathan. But be careful. Yes. So William. My God. You really are William Marshall. You served Richard the Lionheart and his brother, King John. It is such a privilege to meet you. I did in my day. Come closer if you want to speak. For my hearing isn't what it used to be. I think your hearing is fine, sir. What is it you want then? I found and defeated the disaster that was threatening to smite London. You should know that the city is safe for now, Sir William. Then may I call you Vampyr heter det. Vi spelar som en läkare som i början spelar precis lite en vampyr, och så jobbar han på ett sjukhus och samtidigt har tagit sig igenom en väldigt stor grej av ett vampyrutbrott, liksom så här, som liksom en vampyrpandemi nästan, liksom så parallellt med spanska sjukan. Så var då 1919 eller 1918 när det här utspelar sig. We fought for hours. In the end I had to lock her in St. Paul's Cathedral and burn the building down. Oj. I wanted to be sure she was destroyed. Där vill jag bara kolla nu. St. Paul's Cathedral, om den brann alltså 1666, jag vill bara kolla. Ja. Ja, men ja, just det var då som The Great Fire of London var 1666. Det är lite kul att de lägger in I found your research on the antidote. Att de lägger in det liksom så att liksom att den liksom branden har en förklaring lite inbyggt i vad som hänt på riktigt. The tears of King Richard and the pure blood of the valiant Boadicea. King Richard and Boadicea? How did you find such relics? It took me many years to locate their hiding place. Then I had to learn the formula. If I recall, it belonged to an ancient brotherhood. The Order of St. Paul, I believe. And did it work? Yes. The tears cleansed my poor Elizabeth's blackened heart. It was such a blessing to see her smile again. The blood of hate. How does it Väldigt lite. Do you feel it now? The blood of hate? Yes. Nothing more than a sneeze, really. A sneeze held for so long you could blow. Jo, men det kan man inte ta bort oavsett. I would like to ask you about vampires. Vampires? What about them? Considering your experience, please tell me what you know. Jag tjänar lite grann på dem på reklamerna, men inte mycket alltså. Many in my time. Foul temptresses with sharp claws and shrieking beaks. I have never seen such a creature. What are you talking about? Of course you've never seen a creature like them.
Vampires are deadly, swift and implacable. Where did you encounter such creatures? The last time I saw one was in a Celtic temple near Salisbury. A terrible and god-forsaken place full of ghosts and pestilence. Ja, typ. Jag kan bestämma alltså hur långa de ska vara. Det måste vara 3 minuter på en timme. Så jag kan liksom lägga ut när de här 3 minuter, hur de här 3 minuterna ska vara. You met her, did you not? Just once. Jag tror jag delat upp dem i 2 1,5 minuter eller om det eller vad det nu är per timme. 2 gånger 1,5 minuter. Eller något sånt. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag har för inställning. Do you know who she is? I don't want to discuss this in front of my sweet Elizabeth. Why? For a time, she too could hear the red song. The steps she danced to its melody brought pain upon the world. Do you remember Merdin, your maker? Only God is my maker, for he created everything on this earth. He blessed me with eternal life through his archangel, Michael. But Merdin, Michael, is a vampire. He made you a blood-sucking creature of the night. Blood, yes. I used to drink it from the throats of the unworthy. Then I was punished for my deceit. During my penance, I rely entirely upon my sweet Elizabeth. Tell me about Elizabeth. How was she infected? I do not wish to discuss it. Please, Sir William. I need to know what the blood of hate is. How is it transmitted? After defeating the disaster in St. Paul's Cathedral, I returned to my retreat, infected. This is where my sweet Elizabeth found me, for she heard my pain from across the sea. What happened then? The blood of hate had twisted me into a rage-filled man. I attacked my progeny and infected her too. Forgive me, Elizabeth. I failed you. You bit her again? Is that how she was infected with the disaster's blood? I think I understand now. Elizabeth fled, and I fell to my knees, begging for forgiveness. I swore I would find a way to make things right. Where is this retreat you mentioned? In fact, jag kan inte ta bort dem helt. The temple church, beneath my empty tomb. I always loved to sleep there while listening to the bell above. Alltså jävlar vad länge de kan prata, men jag vill inte liksom hoppa över det här nu när jag ändå tagit mig ända hit. Times were tough. I had awakened to protect the land from a new plague. I heard her sing for her dead family. Singing for her death to come. I chose to save her. What did you do? I raised her as my progeny. After she left to see the world, I rebuilt her deceased parents' inn. Owned it as William Thorne for a time. Those were good years. Någon Logitech. When was that? It was so long ago. A few years after Elizabeth of England and Catherine of France established their alliance against Spain. Did you really sacrifice yourself to save her? That was the only righteous path. The blood of hate made me betray her. I am at peace here. I can think about what I've done. Snälla, vad lång tid det ska ta att prata. You agreed to be confined here then? Yes. Ja, nej, alltså man måste tänkte måste inte ha en kamera. Du kan streama utan också. The world
That's it. Do you not want to be cured? No. När jag började streama då använde jag liksom den kameran som är inbyggd i datorn. Så liksom. Man behöver inte börja med jättebra kamera. Den här har jag liksom skaffat. Och senare tid. Nu börjar jag verkligen bli trött. We could set you free. Let you out. Isn't that what you want? I pray for the day I'll see the sky again. I have all but forgotten its colors. I could walk and do so many things beneath the stars. But I doubt it will be wise to release me. Then will you stay here and repent? Elizabeth told me it will not be long now. I cannot wait to feel the sweet caress of her hand on my cheek after so long as she releases me. Jag har 2. Has the time come? Yes. En skärm här rakt framför mig nu när jag spelet. Och sen en skärm här till vänster om jag chatten. You already are the sky and all its stars. I'm not defeated, for I welcome the sword you bear, for it is mine. You were never defeated, my lord. Ja, jo men det är det definitivt. Oj jävlar. Farewell, father. Ja, det är definitivt där. Det går att streama med en, men det har varit en sån himla hjälp att få på alltså. What do you mean? I can't stand what I've become. This healthy carrier, as you put it. The flames will purify the poison that runs in my veins. No, I won't allow this to happen. I am death, Jonathan. Wherever I go, I can't stand it. I am Dr. Jonathan Reid, champion of Murden, chosen to save England from the vampire epidemic. I could cure you. What do you mean? We are creatures of blood, Elizabeth. Everything about us is in our blood. With time I could perfect the antidote William Marshall gave you. Du. Trust me, for time is on our side. Vad behöver man mer? Med 2 skärmar. Sen beror det på också vad du ska spela. Om du ska spela från extern konsol eller inte. Det är ju, jag kör ju allt externt eftersom jag inte har så bra speldatorer. Så då kan man skaffa ett capture card som det heter, så att du kan skicka HDMI-signal till datorn. Despite his madness, William was strong enough to starve for centuries. I doubt we can do the same. We will lock ourselves down then. I'll get all the material I need and I'll perform my research here with you until you're cured. Are you mad? Who would take care of us? Who would free us if it takes decades or even more? Old Bridget will take care of us. You are serious, aren't you? You really are ready to do this? I love you, Elizabeth. I can. Ja, alltså jag är inte så insatt i datorer, så att jag har en Dell All-in-One dator. Kommer inte ihåg vilket nummer. Jag tror det är Dell All-in-One 7440. Jag minns inte de vidare bra dator heller, för jag har inte råd att köpa någon bättre. Det är därför jag spelar på konsol så och har det inkopplat, för att min dator klarar inte av att spela och streama samtidigt. Men du behöver i alla fall en som kan ha en stadig uppkoppling och ändå ha liksom till och med processorkraft för att kunna driva streamen samtidigt som det spelas. England is safe, for you have prevailed. I bid you farewell, my champion, bittersweet. You found yourself a newer quest, and so I leave you to it. My queen sleeps once again, and I'll soon join her slumber
until alas she rises, woken by the hunger never fed. Woho! Jag tror man kan det. Mitt nät eller min konsol eller min dator skulle inte klara av det, men det går säkert. Men vad fan? Okay. What? Vad fan fick jag inte den för? Jag dödar ju inga. Det är för skit. Genom hela jävla spelet och dödade. Ja, spelet är klart där, men alltså fan, det var en trophy som inte dök upp. I helvete. Och en trophy som var för att inte döda en enda NPC. Och jag höll alla vid liv hela jävla vägen. Jag fick den inte. Vad fan gjorde jag för fel? Jag förstår inte. Åh! Ibland blir jag sur på sånt. Jag tror att om jag ska få den måste jag spela om hela jävla spelet från början. Ja. Det var ändå kul, så jag har inte något emot att spela det igen i alla fall, men jobbigt att det var så där. Ja, vad fan. Det är säkert någon buggar och någon skit. Ja, men då har vi nått slutet på det. Det var allt vi hade med Vampyr. Vi har nått slutet, vi har klarat storyn. Saker har gått åt helvete mot slutet tydligen. För att det inte funkar som det skulle. Men annars är det bra. Att jag har tagit mig igenom hela spelet. Ja, tack för idag. Eller i natt kanske man ska säga, eftersom klockan är 00:53. Jag ska upp imorgon. Jag ska åka iväg och ha repetitioner klockan 10. Det innebär att jag ska åka 9:30. Så jag får försöka hoppa och sova så fort som möjligt. Men ja, på söndag då, klockan 20 förhoppningsvis, så kör vi Hugo Frog Fighter PS1. God natt. Och sen så får jag försöka bestämma vad jag ska spela för nytt skräckspel nu nästa. Vad blir det? Vad fan, varför har den öppnat massa grejer här nu? Vad håller den på med? Vad håller du på med, datorjävel? Nu bara öppnar den jättemånga fönster så jag inte ens vet hur jag råkade öppna. Jätteskumt. Vad håller den på med? E-post, vadå e-post? Jag har ingen e-post här så. Men jag ska kolla igenom vilka jag vill spela. Jag har lite så skräckspel riktade hållet så på Switchen. Så ska jag kolla på det under veckan. Jag har ändå till nästa fredag på mig att bestämma mig vad jag ska köra för någon. Men som sagt, på söndag då kör vi Hugo Frågor. Tills dess får ni ha det så bra. Och jag säger här god natt och tack för att ni kom förbi. Någonting mer som jag tänker säga? Nej, jag tror inte jag tänkte säga någonting mer, så att vi kan sluta där. Tack för att ni kom förbi. Nu är vi klara med Vampyr och god natt. Adjöken.